God morgon! Idag står vi här med två hjältar som har budat hem Musikhjälpen-aktionen som vi hade i julas. Och vi ska ta dem med ut på ett gäddpass idag. Jag heter Janne. Jag heter Lars. Och dagens tävling kommer att gå på de två längsta gäddorna. Det kommer vara jag och Fredrik mot Lasse och Janne här. Ska vi se vad som händer? Let's fish! Första kastet. Yes, då var det dags. Ta första kastet. Slänger på en Westin Swim. De andra grabbarna har precis börjat med sina beten. Ta ett första kast. Let's fish! Pike knuckles. Den där får du inte nappa. Nej. Vad var det som hände, Linus? Ja, satte på en rappalapeto. Första kastet. Fisk. Lars hade precis på en fisk. Åt det här hållet, så jag kastade åt det här hållet också. Men ja, det är en liten jävel, men vi måste ju mäta den. För det kan bli en fight det här, om de minsta fiskarna idag. Ska jag få simma hem. 69 cm, vi tar ledningen. Skönt. Det är jävla grymt. Ja. Jag sitter min första för idag. Världens fight. Nej, inte riktigt. Men han låg uppe i ytan och vände, så jag misstänker att det är något mindre. Men så viktig fisk. Så liten är han inte. Ska vi se om vi kan få lite hjälp av kameran. Hur lång är han? 83? Ja. Där 85? Ja, 83. 83 cm lång. Betesfisk. Riktigt rolig fisk. Nu leder vi Linkan. Jajamän. Kan få simma hem. Bye bye. Snyggt. Tjena tjena. Janne och Lars här. Från Team Brungädda. Katrineholm. Vi budar ju hem den här guidade turen i Musikhjälpen. Så vi fick komma ner här över en helg och fiska lite. Let's fish movies. Yes, vi ska gå efter stor gädda tänkte vi. Förstahandsval är ju alltid MacRubber, Zombie Purge. Brukar leverera. Vi får väl se hur det är här då. Om det blir några madammer på det. Det återstår ju att se. Yes, så nu är vi bara ut på sjön och köra. Nu har Jan en fisk på kroken. Hur känns den? Den känns för jävla liten. Men det är Jans första. Snyggt. Härligt. Snyggt Jan, det där är längst idag. Den här är vi nöjd med. Men! Någon som vill göra en sån här eller? Det är ju självklart. Lars kommer. Lasseman. Kommer en. Får vi se fisken en gång. Håll upp han. Snyggt jobbat. Ja. Jävligt skönt. Jag är nöjd. Det blir en snus på det här. Och en rom för oss va? Jajamän. Två va? Fredrik fick fisk också. Ja, två rom.
kört här inne i kanske en halvtimme, 40 minuter. 3 fisk upp och 2 kontakter. Så det känns som att gäddan är lite mer i stöten idag. Vi var här för en vecka sedan och då drog vi 5 fisk på en hel dag. Så att jag hoppas att det kan spricka upp lite här mot kvällen och börja hugga i ordentligt. Så vi kan få ett litet race. En brun liten gädda. Den får simma tillbaka. Vad fart på den. Snyggt. Vad jobbat. Vilken gädda. Den kom till båten. Men jag lyckades inte landa den. Det var det som hände. Nästa sitter. Ja. Om det blir det nästa. Det kommer, det kommer. Det kommer, det kommer. Fokus nu, Lasse. Jävlar, det är bra. Bra ryck. Nu ska vi inte ro. Hej. Här är rossen. Ja, sist gick det inte så jävla bra när jag skulle hålla på och fippla själv. Så. Håll bara ner den till båten. Så. Ja, han kom ju baklänges så nu fan. Det är sånt här som Lars lär sig. Lars, lös. Ja, fan vad roligt. Hur lång var han? Ja, vad var han? 71. Ja, precis. Då visste du det. Ja, men vad hade du för bete då, Lars? Ni är Buster Jörk, shallow. Ja, nu får den här madammen gå tillbaka, eller killen här, vad det kan vara för gött. Vad fan är det varmt i vattnet? Det var förlösande för oss alla. Ja, det där kändes bra. Här! Lars. Ja. Åh, fy fan, vad skönt. Yes, nu sitter min andra. Han är redan uppe i ytan där borta. Ah, fan är det där? Han går baklänges, eller? Komsi. Ner med betet. In. Kom hit man. Inte bättre än den här. Nej! Vad fan? Vart går du? Jag är inte klar ändå, Fredrik. Jag märker det. Vad fan han hoppade ut? Det där var ju snopet. Det var jävligt kul dock. Det var snyggt. Nu är han igång, va? Där. Så, tack för hjälpen. Ja, det var det lilla. Ja. 79 cm. Den höjer tyvärr inte vårt snitt någonting. Så vi fortsätter att stå lika. Men vi kämpar på. Nu kanske de är på hugget igen när solen börjar gå ner här och det blir lite svalare. Men här får gå hem lite snabbt. Då kör vi vidare. Bye bye. Jajamän. Natt på stenhuggeriet avklarat. Skulle ni vilja hyra det här så lämnar vi en länk i beskrivningen så ni kan gå in på och hyra det här eller kontakta oss via våra sociala medier så finns det en chans att hyra det här över en natt eller två. Nu drar vi ut på dag 2, drar lite större gädda än igår. Det är fortfarande tävling. Let's fish! Tänk dig när den är tävlingsfisken.
Jag har så mycket nerver att jag inte kan tänka, tror jag. Bra grej att hitta fisken. Precis. Visst är en swim ett bra bete. Bra sökarbete. Långa kast. Täcker av mycket vatten. Lite större områden. Så det brukar jag köra med i början. Ja. Jag slänger gärna på en buss till jörk, ja. Eller jörk överlag. Det spelar fan inte så stor roll vad det är. Taktik inför dag två. Ja, vi behöver ju uppgradera oss. Och grabbarna i fronten, de säger att de kör lite sökbete vid sin swim. Och jag är ju inte dum då. Då sätter jag på en McGrubber när de ändå söker fisken. Så hittar de fisk, så tar jag den sen. Så ska vi ta hem det här. Och vad var det vi sa om det här med sökbete då? Ja. Har vi dagens första på kroken här. En lite mindre gädda. Han har sugit i sig ganska bra. Han kanske är hungrig idag. Den gillar vi. Men den är för liten för en sån uppgradering. En liten snippa det här. Hungrig som sagt. Lasses lilla tips här. Som jag har fått från någon annan, så det är väl inte riktigt mitt då, men när man ska blya ner betorna så brukar jag dänga på sänket först. Så där, så lägger jag det i toppen. På med betet. Sen stänger jag ovanför sänket. Det tycker jag funkar bra. Tips från coachen. Vad händer, Fredrik? Det sitter första fisken för idag, det känns nog väldigt litet. Och nästan snudd på abborreknyckar. Ja, det här kan vi knappt inte ens kalla fisk. Det här kallas inte för gädda. Det där är det sån där som var din gädda igår. Det här är betesfisk för dem vi ska ha. Den här lilla rackan. Ja, det här. Så då, första lilla. Han leker. Ja. Släpper vi tillbaka den här lilla rackan. Bye bye. Hallå. Ja. Lägg. Ja, jag sitter den till. Vad i helvete? Det här känns bättre. Här känns bättre. Nej, inte jätte, men... Nej, det är kvicka knyckar. Ja, två kast i rad. Sökbete, vet du. Westin Swim. Det var ju tips från coachen. Jag tog ju bara rakt av och klippte. Du körde det från början ju. Ja, det gjorde. Ja, den var inte heller så stor, men... Där fick han gå hem. Bye bye. Oh, den var lite bättre. Jag säger ju det. Ska lyssna på Larsen. Den var fan helt okej. Har du en uppgradering? Ja, det här är en uppgradering. Jävlar. Det kan jag säga att det är. Kommer han här då? Åja. Där. Åja. 88 centimeter. Riktigt rolig fight. Efterleksgädda. Nu tog vi ledningen också. Ska få se mig.
Rickard Junior som betört vanlig ordning. Ska hon få simma hem igen. Snyggt Jan. Kör vi vidare. Nej. Inte för mig. Ja, det var det jättebra. Linus, vad håller vi på med? Ja, jag har fått en fisk på typ 18 timmars fiske nu. Och det är inte så att det inte finns fisk, för det ser vi att det finns. Det finns det. Man blir bara större och större. Ja, det är bra dock. Vad blir det här näst? En 102 för Lasse här va? Ja, det vore ju jävla fint. Nu har vi 4 cm till, nu måste ni ha 11 upp. Kom igen du. Det räcker med 100 fisk för mig. Ja, Linus plockar en 100 fiskar mot slutet. Pass ett sista kast. Ska jag visa hur man gör. Fast jag vet ju vad jag måste hem och göra. Zombie perch. Ja, inte så mycket att göra alltså. In i korgen. Spelar ingen roll. En makroabber. En pigshed. Det är allt du hittar. En västinsvim. Gå dit ner i kommentarsfältet så skriver ni vad ni ska beställa till nästa fiskepass. Gör det nu på en gång. Let's fish. Jaha, Lars här. Lite saker som hänt. Zombie Purge-mannen Jan skickade in en liten pigshad i vassen där. Och slet av, så det vart ju kaos i hela båten. Alla skulle ju hjälpa honom. Utom jag. Jag tänkte jag skickar iväg en liten... sån här. Makruber. Du! Sota vilken jävla! Och kolla, det händer grejer här bakom också. Den var ju... Kolla virveln som kommer efter. Förlåt. Nu ska jag nu fiska. Snyggt, det lät som snoken. Förlåt. Vi fortsätter. Ja, det är inga att be om ursäkt för. Nu alla ska vara glada för stor fisk. Helvete vad lång den var. Ja, så alla håller på med Jannes drag här. Då tänkte jag, då passar jag på. Så jag skickar iväg den där makrubern. Och såklart så får man lite snedkast. Den landar lite där jag inte vill ha den. Så jag tänkte, jag vevar på lite snabbare så jag får dra ett omkast. Då jävlar, då sög det i. Han var galen. Oh, han är fin, han är jättefin. Ja. Han är jättefin. Ja, han. Se till nu redo. Jag är fan på väg in här. Kom. In. Så ja! Aj. Det var det här missat. Wow! Det är en meter. Det har vi. Lasse kanske har en meter. Nej. 9,06. Nej. Grattis Lars, nytt PB. Du bad idag. 9,06 Lasse badar. Och det här blir gött. Över 9,06. Fan, du är mer än mig din jävla. Dra och bada. Ja, det är inte värd jag. Fan. Det är så jävla värd den där, det kan jag säga. Hur jävla länge du har haft skitfiske. Ja, fy fan, det spelar ingen roll längre. Ja, jag ryser. Det är bra. Och det är tungt att hålla så här. Ände Lars. Nytt PB. 9 blankt. 9,06. Jag vet inte vad säcken vägde. Ja, 0,6. Ja, så det är 9 blankt. 211. Långa, fina centimeter. Tog på en... vad heter de? Makrubber. Makrubber. Jäddimitation. Ska kolla i. Vad ska jag göra? Fan Lars. Jag kommer tappa med. Hoppas du mår bra nu. Åh, det är sånt här grepp har jag aldrig haft. Åh. Sköt om den nu, du. Vi ses snart. Åh, jajamän! Åh, fantastiskt! Åh, jag dör! Det är så jävla bra. Tack så mycket. Alltså, grattis. En madame. Som...
slutlimit in på 111 cm. Och när vi vägde den så var det 9,06. Så drog vi av 0,6 för vågsäcken. Så ja. Det är en skön känsla i kroppen. Så nu sitter man här och tar en liten snugga. Och ja. Vad är känslan då? Efteråt. Ja, känslan efteråt, det är ju så sjukt. Man har ju jobbat för det här hela under hela tiden. Så man har fiskat liksom. Det är, vi har fiskat aktivt säkert 6 år nu, jag och Jan. Och ja, det är de här stunderna man... Det här är ju anledningen till varför man fiskar. Det är ju... Ja, det är sjukt. Så nu ska Lars bada. Eller inte nu, sen. Oh! Du ser det heller. Vad fan är det hett nu, grabbar? Nu ska Linka fiska, tror jag. Kör vi in. Nej! Den ligger där nere. Zombie. Ja, exakt. Vad fan ska jag göra? Det är inte det. Lars, glömmer du skärten? Ja, det ska jag säga. Strax under. Är ni emot? Ja. Där? Yes. Han stryker sträcken 98. Ja, han är över. Där. 98? Jajamän. Då höjer vi oss igen då. Jajamän. Vad har vi nu? Vi har 209. På två största. Och vad var det som hände? Det här var... ja, vad var det? Fredrik, han hade en fin följare här när vi satt och tog det lugnt efter Lasses stora fisk. Och då tänkte jag ta ett kast. Och du smackade han. Det var inga tveksamheter där inte. Rakt på bara. Och ytterligare en fin fisk. Riktigt bra fiske idag. Det är så roligt. Han måste sitta där, känner du? Ja, det var det. En liten skit igen, eller? Den här är lite mindre, ja. Låt oss ta en våg. Jag tror också det faktiskt. Väl. Men även de små räknas. Ja, eller ha. Så har Robban då. En liten gädda, en gädda. Så fort man lämnar han i fredag, då håller han på att dra fisk. Det är pannben som gäller.
Fan, är den 80 år? Är det djupt eller? Oj, den är jävla dålig. Det var ingen liten sjuk. Nej. Det är stora gap som kommer upp. Han är inte klar än. Fiskgaranti sa du på det kastet. Ja. Vad händer Lars? Ja du, det här är årets första dopp. Tänkte jag ta nu. Jag kan inte tveka på film. Nej, det kan man inte göra. Tack och hej. Ta. Var det skönt? Det var skönt. Så blir det att ta PB. Och det har värt det va? Ja, lätt lärt. Jävla bra. Då var helgen slut. Och vi får ju känna oss totalbesegrade av grabbarna här. Jajamensan. I team Bruneda. Det gick bra. Hur många centimeter fick ni totalt på de två längsta? 209 centimeter. Och vi behöver inte ens räkna våra centimeter typ. Så illa var det. En 83 och en 69 fick jag och Fredrik. Men ja, sjukt roligt att ni var här faktiskt. Tack ska ni ha. Ja, tack så mycket. Riktigt kul. Ja, verkligen. Så gillar ni när ni ses så glöm inte att ta upp klippet. Börja gärna prenumerera på vår kanal för att se fler sådana här roliga äventyr. Glöm inte den lilla ringklockan, får ni upp en notis varje gång vi lägger upp nytt klipp. Ses vi i nästa avsnitt. Skitfiske på er. Let's fish!